Och så var det var väl ett par där som var ganska duktiga alltså på något vis. Men så fanns det ett annat par som de tänkte de där de ligger mycket bättre till. Och precis som de skulle tänkte sig att de skulle kora dem, då ramlade hon omkull damen alltså. Gör det till hon kära honom, det där kan ju inte gå bra. Men hon reste sig upp och borstade av sig, så sa de så här, gick det illa, gick det bra? Ja, det är ingen större fara, det var det att han ska ju fan ta med dans åt samma håll hela tiden, så då gick han träben ur sig. Så de vann inte. Thank you.
Whoa! Rinsa för halsen. Bros! Bros!